Vad säger du om ditt mål när vi börjar där? Det var ganska snyggt ju. Det blev som vi har pratat om innan. Spel på ena kanten och sen bytt sida var ytterna finns. Och sen bra vägspel med Velko och fin avslut. Bör det inte som det. Du får ju också svara på hur du såg på sista straffsituationen och var och hela det. Så. Jamen, jag såg den ju på skärmen på sidlinjen och tyckte ganska klart att det inte var straff. Jag tycker det ska mer till. Men det känns som om att han sökte det. Det var det som var känslan på planen. Liksom att, ja, man visste inte helt säker på hur han skulle döma. Men ja, jag tror han var den enda som kunde se det var straff. När man står där, då står du ju rätt så nära domaren om du ska se det på skärmen. Försöker man liksom säga någonting och kanske på engelska liksom, that was not a penalty eller sådär. Försöker man påverka någonting? Nej, för han står ju och tittar i skärmen så det är svårt att påverka ju. Men det blir också extra frustrerande när man kan se att det helt enkelt inte är ett straff. Ja. Och sen tar han det beslutet och dömer ett straff och sen blir man ju extra frustrerad när man har sett situationen. Så ja, jag förstår fortfarande inte hur han kunde döma det straff. Vad tar ni med er inför söndag då från den här matchen? Vi vet ju att rent historiskt i höst så har ni haft svårt att ta poäng efter Champions League-matcherna, alltså i allsvenska matchen efter. Men då har ni ju också förlorat. Nu har ni ju en poäng och en bra insats. Vad tror du att det är? Jamen, jag tror ju som du säger att vi kan ta med en bra insats. Vi kan ta med tempot och intensiteten och på det sätt vi spelar både defensivt och offensivt. Kan vi ta med det till söndag så är jag också sikker på att vi kan få en vinst, men det blir såklart en utmaning med Kalmar som också spelar bra fodbold och bra självförtroende, så det är ju inte enkelt och det blir inte enkelt tre poäng liksom, men vi måste ta med det som vi har presterat ikväll. Hej Søren. I forhold til VAR, som der har været en del snak om, der var en del pauser i kampen, og der er meget fokus på det nu her efterfølgende. Hvad er sådan din generelle holdning til VAR, og hvad det giver til fodbolden? Jamen, i starten var jeg modstander af det. Jeg synes, at man forsøgte ligesom at finde forseelser hele tiden. Jeg synes, det blev meget bedre. Bedste eksempel er vel under EM, hvor det fungerede fint, og ser ud som om det fungerer fint i Premier League også. Men igen i aften, der synes jeg bare, at han søgte. Altså, om han skal ud og se på den forseelse, der førte til straffesparket, så skal han jo se på skærmen hele tiden. Jo. Så det er det, der er ekstra frustrerende, når det bliver sådan her. Jo. Men jeg synes jo, at der er fremgang i forhold til VAR. Ser du gerne, at det kommer til Allsvenskan? Jamen, det kommer helt an på hvilken måde det kommer. Altså, kan man få ind det som i Premier League, hvor man ikke hele tiden søger straffespark og frispark og det der, så synes jeg om det, fordi at det er jo med til at få ret beslutninger. Men det er altid en interessant diskussion, og generelt set er jeg modstanderne, men det fungerer jo også fint, når det fungerer jo, så det er jo lidt både og. Hej Søren, det er lidt om noget andet nu. Det var en ret stor historie i dansk fodbold, at Rooney fik debut for FCK. Han skiftede fra Malmö for et halvandet år siden. Jeg ved godt, du ikke nødvendigvis behøver at beholde dig til det skifte, men styrkeforholdet mellem Malmö og FCK, hvordan ser du det? Altså, FCK er vel ikke større klub end Malmö, som det er lige nu? Det er altid et interessant spørgsmål, styrkeforholdet. Hvordan skal man vurdere det? Altså, man kan vurdere det i forhold til de indbyrdeskampe, hvor jeg tror, vi spillede uafgjort og vandt mod dem for et par år siden. Og så kan man måle det på deltagelse i Europa. Så lige nu synes jeg, at vi står stærkt i det billede i at være størst i Skandinavien.
Hej då. Super. Tack.